Veckans uppdrag. Akvarellmuseet på Tjörn. Tanja tar på en mask och upptäcker vacker konst. Vera målar akvarell och njuter av dagens fångst. Suddenly, the world I used to know, I see it differently. Har vi kaffe? Hur långt har vi kvar? Nu ska vi bara åka den vägen dit. Akvarellmuseet. Där. Yes. En timme. Mm. Kör vi. Det känns som att vi börjar närma oss. Vad har du för förväntningar? Först och främst så vill jag ut på en ö, se fina tavlor, äta en god lunch. Hej! Hej! Vi skulle vilja äta lite lunch. Vi har lite dagens stånd. Tack så mycket. Men jag orkar inte. Vad fint. Oh. Det är en halsad vittling. Alltså det här är det godaste vi ätit hittills. Ja, vad härligt. Oh. Vi har hamnat på Nordiska akvarellmuseet i Skärhamn. Alltså det är så coolt här. Ja, det finns många delar. Man kan ju dels upptäcka konsten i den här enorma hallen. Ja. Men också upptäcka akvarellen själv. Kreativiteten flödar. Vad tar den här? Det ser ut som en Ahlgrens bil. Ja, det är jättefint. Det här är ett stilleben liksom av oss två. Brukar det vara folk som blir avmålade nakna här? Det är ändå lite speciella kurser. Kanske vi borde komma hit. Mm. Du. Vissa kommer hit för att upptäcka konsten för första gången kanske. Ja. Andra kommer nog hit och blir lite förvånade skulle jag säga. För vi har ju vår egen samling som är helt baserad på nordiska konstnärer. Ja. Men sen lånar vi in utställningar också. Aha. Och det kan vara från större delen av världen. Vi har kollat in den här tavlan här borta. Skitcoolt. Du känner dig hemma? Ja. Ja, man kan ju säga att vi är två helt olika konstnärer, du och jag. Men du, vilket ställe det här var. Ja, och vilken personal. Oh. Hur trevligt som helst. Nej, nu kör vi. Från Sjön. Let's go. You're the song inside my head.